Dag 38. När jag gick i 3:an på gymnasiet reste jag till Polen med en hjälpsändning. Det var 1983 och Polen led fortfarande under kommunismen. Vi hade drivit Operation Dagsverke på vår skola och reste med en fullastad långtradare för att hjälpa nödlidande. En av organisatörerna för mottagandet av hjälpsändningen hette Adam Kuczma. Han var pastor i metodistkyrkan i Warszawa. Han berättade om sin ungdom och hur han som 17-åring hade blivit tvångsrekryterad av Röda armén. Han hade blivit förd bort ända till Sibirien och där tränades de under förskräckliga omständigheter. När andra världskriget led mot sitt slut öppnade ryssarna en front mot Japan längst i öst och Adam och hans förband fördes fram till fronten. Han berättade hur han sent en natt hade fått i uppdrag att dra en telefonkabel tvärs över ett minfält. De var 3 stycken som gav sig ut. De hade fått instruktioner hur de skulle röra sig, men det dröjde bara någon timme innan Adam hörde en explosion på sin ena sida och en av hans kamrater miste livet. En halvtimme senare exploderade det vid hans andra sida och han var ensam kvar. Vi frågade hur det kom sig att han hade överlevt den där natten på minfältet. Han svarade att det berodde på att han inte för en sekund hade släppt blicken från de riktmärken han hade fått. Hans kamrater hade blivit rädda och börjat titta ner på marken för att undvika minorna. Och det var just därför de hade dött. Adam däremot hade inte tittat ner en enda gång oavsett hur skräckslagen han var. Det var bara genom att hålla blicken fäst vid rätt riktmärken som han hade klarat av att hålla sig till den smala passage som fanns röjd genom minfältet. Jesus säger att vi ska se på honom. Han har nämligen röjt en väg som vi kan gå. Den här världen är minerad av faror överallt som hotar att slita sönder våra liv. Men för den som håller blicken fäst på Jesus så finns det en framkomlig väg som leder fram. Andlig övning. Hur gör du för att se på Jesus? Lyssnar du på viss musik? Går du i kyrkan eller läser du din bibel? Vid vilka tillfällen i veckan ser du honom mest klart? Vad kan du göra för att stärka det? Vad kan du göra för att leva kvar i det? Gud välsigna dig den här dagen.